Nu ska vi lösa uppgift 5.5b. Och här står det så att för att undvika att trycket mellan plåtarna försvinner inför man en hylsa enligt figuren B, då, den figuren som ligger till höger på sidan 83, men bibehåller samma förspänningskraft. Hur stor kommer nu kraften mellan plåtarna vara när man lägger på F, det vill säga 150 kN? Vad vi gör här är att vi bygger in lite mer flexibilitet i förbandet så att man har mer som en, ja det är ingen packning nu utan det är en hylsa, men den hylsans längd gör att det blir mer flexibilitet plus att även skruven blir längre. Så vi har vårt diagram framför oss. Vi har skruvlinjen då, kurvan, som har lutningen som motsvarar skruvens fjäderkonstant. Och då får vi lägga till ett B. Då för uppgift B har den inte samma fjäderkonstant som är i uppgift A. Det vi brukar kalla flänsarna eller plåtarna i detta fallet kallar vi fjäderkonstant och för de här plåtarna plus att vi lägger till en flexibel hylsa också. Så den måste också läggas på fjäderkonstanten där. Vi har fortfarande samma förspänningskraft, 107,7 kN som vi fick reda på i A. Vi kommer lägga på en kraft på 150 kN. Och den kommer hamna här någonstans, säger vi. Och skillnaden mellan kraften i skruven och i plåtarna, det är det vi lägger på, så det blir 150 där. Och det vi ska räkna ut är den kraften vi har kvar mellan plåtarna. Då är det den biten då. Så vi börjar här med att ställa upp lite samband. För vi får ju titta på förlängningen av skruven. När vi lägger på ytterligare kraft så förlängs skruven denna sträckan. Och samtidigt så utvidgas man säger, hylsan och de klämda delarna samma sträcka. Så vi kan rita med en annan färg här då. Att den sträckan kan vi kalla delta för skruven. Och sen har vi den sträckan med den kraftskillnaden som är delta klämda delar då. Så vi har den gröna lilla sträckan där och den röda, den är ju förstås samma. Och för att räkna ut de sträckorna så får man ta fjäderkonstanten gånger den lilla kraftskillnaden. Det är den kraftskillnaden som ger den förlängningen. Och det är denna kraftskillnaden här som ger denna förlängningen. Så då får vi titta på de sambanden. Så vi utgår från att förlängningen i skruven blir lika som förlängningen av de klämda delarna. Sen vet vi att förlängningen kan skrivas som kraft genom fjäderkonstant. Eller vi kan lägga till ett delta där så en kraftskillnad ger en viss förändring i längd. Så det är lite konstigt ut där. En förändring i längd är lika med en förändring i kraft delat på fjäderkonstanten. Lite snyggare så. Och om vi tittar på skruven först, om vi ska ha den röda kraftskillnaden här, då får vi identifiera en kraft till och det är kraften i skruven.
Här uppe är ju kraften i skruven när vi lägger på lasten. Så att vi har kraften i skruven minus förspänningskraften delat på fjärde konstanten för skruven. Då har vi den lilla röda förlängningen. Och sen om vi tittar på de klämda delarna. Ja, då har vi förspänningskraften minus den kraften vi har kvar bland de klämda delarna delat på dess fjärde konstant. Så. Sen vet vi också att kraften i skruven, den måste vara 150 plus kraften i de klämda delarna. Så de här två sambanden har vi. Vi kan kalla dem ekvation 1 och 2. Då måste vi titta på fjärde konstanterna. Hylsan. Fjärde konstanten för den. Det är precis som innan att vi har en fjärde konstant för en stång som utsätts för en axiell last är lika med arean gånger elasticitetsmodulen delat på längden. Det kommer från hållfasthetsläran då. Och arean på hylsan, den är ju ihålig. Så då får vi ta ytterdiametern minus innerdiametern i kvadrat gånger pi genom 4. Där har vi arean. Gånger e-modulen och delat på längden av hylsan. Och då får vi ut att den har 1272 kilonewton per millimeter. Vi tar med våra enheter där. Sen verkar ju inte hylsan själv, utan de klämda delarna totalt sett. Det är hylsan plus plåtarna. Och klämda delar är alltid seriekopplade. Vilket innebär att man tar ett genom varje fjärde konstant. Och för plåtarna var ju givet 2000 kilonewton per millimeter. Och utför man detta så får vi en fjärde konstant för dem på 778 kilonewton per millimeter. Sen har vi ju en längre skruv. Ny längd ger oss samma som i uppgift A avseende på arean och e-modulen. Men vi har ju en ny längd för att den ska kunna spännas ihop hylsan också. Så vi får 524 kilonewton per millimeter för skruven. Och nu känner vi alla våra fjärde konstanter och allt annat här. Så vi kan då räkna ut F då, lasten mellan plåtarna. Och då nyttjar vi de här två ekvationerna. Här har vi ju kraften i skruven här uppe. Den är inte känd. Förspänningskraften är känd. Där är också förspänningskraften och där är kraften mellan plåtarna. Den är inte heller känd. Men däremot så kan vi ersätta kraften i skruven med 150 plus kraften i de klämda delarna. Så då har vi bara
kraften i de klämda delarna som okända i denna ekvationen. Så att vi ersätter Fs med 150 plus FF minus F0 delat på KSB delat är lika med, förlåt, delat på KF plus H. Är det lite dåligt med plats på sidan här? Men här, ni stoppar in värdena 107,7 på F0 och fjärde konstanterna här. Och då kommer ni bara ha FF som obekant och då kan den lösas ut. Och gör ni den operationen rätt så ska ni få ett svar på FF som är lika med 18 kilonewton. Så det var lösning av uppgift 5.5b.